Herren är gäst som har hjälpt oss vid vissa tillfällen och som ska vara med på scen idag och spela trummor. Joakim Broke, kom upp på scen. Vi hör den här. Nu kommer eldoget. Okej. Vi får se vad som händer. Och annars är vi spontana och bara lösa som inget händer. Let's go.